Jag inleder lite med att ta en kort beskrivning av uppdraget och vad vi sysslar med. Sen tar vi en rundvandring och därefter kommer vi tillbaka här så fikar vi. Och då finns det möjlighet att ställa frågor och så också om det inte har passat sig vid något annat tillfälle. För det är bra att vara på andra sidan. Så, och sen hade jag tänkt avsluta ett litet kort pass med hur arbetsmarknadsläget ser ut i Åstorps kommun. Men än en gång vill jag säga att jag tycker det är jättetrevligt att så många har tagit sig tillfället att komma hit och titta på vår verksamhet. Det uppskattar vi verkligen. Så, arbetsmarknadsenheten ligger ju under kommunstyrelseförvaltningen i kommunen här. Och däremot så kan man ju säga att det namnet som vi är mer kända för, det är Aktiva.